Och ekipagen bakom startbilen svingar cirka 100 meter kvar till start. Utifrån 5 Athletic Power. 5 Athletic Power utan problem till ledningen. Där bakom ett Love Heart CEO. 2 Marsha Griffiths galoppade vi för 11 Inferno Launcher. Via tredje 6 Klinger. Här kommer 6 Klinger. Tar över befälet andra 5 Athletic Power. Tredje 1 Love Heart CEO. Ner i kön 7 rematch. Ensamt Majestät upp till 500 ringen, 6 Klinger, 500 kilometer, tiden 13,0. 6 Klinger i invändigt läge, sedan 5 Athletic Power, kvar utvändigt 4 Adriana Queen. Där är bakom på innerspår 1 Love Heart CO. 10 Trottingmon med som 2 i andra spår, 3 ytter, 2 Marsha Griffiths, 4 ytter, 8 Caspian C. Invändigt som 4, 3 Call It Home, en bit ner på innerspår, 9 Wild Layla. 12 Centis Galaxy i andra spår, samtidigt tar ledande 6 Klinger. Travat kilometern gör det på tiden 15,5 ut på slutrundan. Tiotalet meter ner till invändige 5 Athletic Power som har 4 Adriana Queen på utsidan bakom Adriana Queen. 10 Trottingmon. Längre ner i andra 2 Marsha Griffiths med att på innen 1 Love Heart CO. Alldeles strax ut på långsidan. 6 Klinger, andra rundan där fram i ledningen, en bra bit ner alltjämt till invändige 5 Athletic Power. 4 Adriana Queen, 10 Trottingmon där i andra spår, på innen även 1 Love Heart CEO. Bjär in i svängen, 6 Klinger före 5 Athletic Power, 4 Adriana Queen. 6 Klinger för sin del, 300 meter till mål. Håller avståndet till 5 Athletic Power, galopp för 4 Adriana Queen. Vid upploppets början är han Klinger. Klinger för Athletic Power. Stian Eilefsen tränar Ole Johan Östre. Klinger!